Siegfried Kargillert, han var en tonsättare med en stor portion humor. Han har skrivit ett stycke för damkör och orgel där tanken är att damkören ska stå inne i orgeln och det är organisten som styr hur starkt kören sjunger eller inte. Vi kommer här framöver att spela en svit uppdelat vid tre tillfällen för orgel och piano, och det är företrädesvis de instrumenten han skrev mest för. Siegfried Kargillert, han skrev detta under pseudonymen Theo von Oberndorf, och det är ganska lätt att lista ut hur den pseudonymen kom till. Jo, han heter Theodor i mellannamn och han kommer då från byn Oberndorf. Theo von Oberndorf, svit för orgel och piano. Mm.